Hej! Jag kom nyss hem från Alicia och jag har varit där sedan igår. Hon var hos mig innan, men ja. Vi har sovit över och det är jättekul. Vi har gjort allt från att vara ute och fota och kolla på vår skräckfilm ihop. Och sen så åt vi nudlar och popcorn. Jag visade även upp min låt som jag har skrivit, eller min senaste låt jag skrivit, för henne och hennes familj. Och jag fick jättemycket komplimanger. Och de sa dessutom att de tyckte borde använda mig till Idol eller någonting. Eller skicka den till Anders Bagge. Men nej. Alicia filmade och skickade till massor med människor. Fast jag fick bara positiv respons. Så det var väl bra. Jag har i alla fall haft jättekul ihop med det. Men när jag skulle åka hem skulle jag handla. Så fick jag ett sms från Hanna. Och när jag skulle kolla det så lyckades jag snubbla på någonting. Så nu har jag jätteont min handled för jag tog tag. Så jag fick all tyngden på den och då så kan jag få en spricka i den nu. För jag kan knappt röra den, det gör jag jätteont. Dessutom så kom det fram några barn när jag skulle gå. De sa ingenting till mig, men jag hörde att de bara: kolla! Kolla vad cool hon är! Och jag vill prata med henne, men jag vågar inte. Men jag vill! Jag vill! Och det var gulligt. Och det är faktiskt ganska ofta som folk kommer fram så och säger någonting till mig, att de gillar min stil. Så till exempel Alicias syster och sånt känner knappt igen mig, för de har sett några bilder på Facebook. Och de hade inte sett mig sen innan jag bytte stil. Så de var lite chockade, de kunde inte se att det var jag, men jag fick bara massa positiva kommentarer från dem. Och förresten, jag ska till Polen på onsdag. Jag åker till Evelina på tisdag, så ska jag sova sen i en vecka, för min familj är i Turkiet då. Men jag åker i alla fall till Polen på onsdag. Och sen så kommer jag hem på fredag. På lördag kommer jag att åka till Ichikon. Och då får ni jättegärna komma fram om ni ser mig, om ni är där. För det hade varit jättekul. Jag ser i alla fall fram emot det jättemycket. Det blir mitt andra konvent, för att jag bara varit på Furcon innan. Så jag har inte varit på några stora konvent eller så, men jag ser verkligen fram emot det. Det ska bli jättekul, för att jag tyckte Furcon var hur kul som helst. Och Ichikon verkar också vara jättekul. Så jag har fixat ett bankkort nu, för det har jag inte haft innan. Så jag borde hinna få min kod innan jag åker till Polen. Så då har jag det både där. Och sen kan jag ta ut pengar till Ichikon. Och jag kommer kanske spela in en ny Halloween-sminkning redan imorgon. Det är inte säkert. Men om jag har tid och ork så kommer jag göra det. Och sen så kommer jag att göra lite fler videos inför när jag är i Polen. Så att det kommer upp någonting. Men i Polen kommer jag vlogga, och det kommer jag göra på Ichikon också. Så det kommer att komma två nya vloggar därifrån. Så det ska bli jättekul. Om ni gillar den här videon får ni gärna gilla, kommentera och prenumerera. Så hörs vi nästa. Hejdå!